Hej allihopa, det var Susanne här igen och välkomna till min YouTube-kanal. Är ni nya här? Hej, jag heter Susanne. Jag gör lite olika sorters videos, bland annat hauls, unboxings, kalenderöppningar, recensioner, kollektionsvideos, pysselvideos, sångvideos, vloggar med mera. Så låter det intressant så får ni jättegärna prenumerera på min kanal så skulle jag bli jätteglad. Och det här är då en extra video då som jag sa tidigare veckan här att jag skulle göra. Det är torsdag idag. Och även idag har jag shoppat lite grann då, lite små saker. Idag köpte jag i stort sett bara några fidgets. Så det här är i stort sett en fidget haul kan man säga då. Jag gick till flera affärer men det var bara lekar som jag liksom köpte saker i om man säger så. Och det var i stort sett bara tre saker, men jag är ändå väldigt taggad inför det. Och det första då som jag köpte var en sån här textured fjärilslarvs monkey noodle, en grön. För att en grön är en av mina favoritfärger, så att då köpte, jag har en till sån här i samma färg. Det finns inte så jättemånga färger just i de här som de säljer då. Så att då valde jag en grön till. Och de här kostar 29 kronor då på Aleka. Och sen, nu har de fått in även Tangles, men de hade bara två färger. Så jag tror de hade rosa och guld, så jag köpte en guld. Men Tangles är egentligen inte en ny fidgets i generellt, utan de har funnits faktiskt i några år. De har funnits ungefär lika länge som Squishies och fidget cubes och så. Men det här är min första Tangle däremot. Så att jag har aldrig haft en sån här. Så jag är väldigt tackad för den. Och den var ganska dyr. Det finns ju billigare Tangles också. Det finns i olika prisklasser. Men på just Leka så kostar de 129 kronor. Men det finns Tangles under 100 också. Men ja. Finns det i så fall det i andra, på andra affärer då. Förmodligen. Och den här kommer jag öppna då i en fidget toy unboxing sen. Och sen den tredje fidget toyen jag köpte var då en snapper. Fast i en annan färg då. Eller färger. Regnbågfärger. Och de kostar 49 kronor styck. På Leka. Det var det sista jag köpte. Och den kommer jag också som sagt öppna i en fidget toy unboxing video. Längre fram. Så det var som sagt inte jättemycket. Så den här videon kommer ju bli ganska kort då, men jag hoppas att ni tyckte om den. Gjorde ni det så tycker jag gärna tummen upp, skulle bli jätteglad. Och ni kan kommentera här, så jag ska se till så ni kan kommentera nedanför. Och följ mig gärna även på Instagram och TikTok. På Instagram, på min personliga, så där uppdaterar jag varje dag. Medan på TikTok, där uppdaterar jag i stort sett när jag har möjlighet. Det kan bli varje dag en viss period, och sen så ibland kan det hända att det kan gå 3-4 dagar innan jag uppdaterar igen. Med tanke på att jag är väldigt upptagen, och sen så har jag, med tanke på att jag har dålig hälsa, så har jag inte alltid ork till saker och ting. Så att så är det. Och tack så hemskt mycket för att ni tittade. Och glöm inte att sprida kärlek och inte hat. Så det här blir nog förmodligen den sista videon under den här veckan som jag lägger upp. Kanske kommer någon till extra video. Vi får se. Annars syns vi som vanligt igen på tisdag i nästa vecka igen med en ny video. Och glöm inte heller att följa rekommendationerna. Håll gärna avstånd och använd munskydd och såna saker. Tvätta händerna och det. Så syns vi snart igen helt enkelt. Hej då!